Okay, räkna med tal i grundpotensform. Så ja, vi kan tänka på multiplikation och division. Vi kan börja med multiplikation. Till exempel, vi har 3,0. Multiplicera med 10 upphöjt till 6. Multiplicera med 2,0. Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 3. Okej. Dessa tal är jättestor. En av dem är stor och en av dem är liten. Det viktigaste att ni måste förstå är att ni ska tänka bara på dem som är ingen tiopotens. Så vi ska tänka på 2,0 och 3,8. Okay. Så om jag skulle multiplicera 3,8, multiplicera med 2,0. Och sen lägger jag 10 upphöjt till 6, multiplicera med 10 upphöjt till negativ 3. Så ser ni att jag har gjort om bara, men det är exakt samma tal. Så att det är lättare för mig att se hur ska jag räkna. Så om man räknar den här, så har jag 7,6. Alla fattar där. 3,8 multiplicerar med 2. Fattar ni det där? Ja. 7,6. Ja, precis. Och sen förra gången, när vi har samma bas, om vi multiplicerar, vad vi skulle göra? Samma bas. Och sen multiplicerar vi. Nej, vi adderar. Ja. Adderar med negativ 3. Så har vi 7,6. Multiplicerar med 10 upphöjt till. 3. 3. Bra. Så om... Det här är svaret redan. Det är inga problem redan. Men om frågan är att svara utan grundpotensform, så vi måste se till att vi svarar den med utan grundpotensform. 1, 2, 3. Så har vi 7600. Frågor hittills? Nej. Mer exempel. Eller hur? Ja. Bra, bra. Okej. Okej. Så jag ska göra om igen som jag har sagt innan så att det blir lättare för mig att se. Så 3,5 multiplicera med 3,0 multiplicera med 10 upphöjt till 9 multiplicera med 10 upphöjt till 2. Nu är det lättare för mig att se. Nu ska jag multiplicera den här först och den här. Utan miniräknare. 10,5, bra. Multiplicera med 10 upphöjt till 9 plus 2. Så har vi 10,5. Multiplicera med 10 upphöjt till 11. Okej. Okay. Utan grundpotensform, man kan skriva så här. 10 och sen 5. Nej, nu har jag vi fel. Nu har jag gjort fel. Ursäkta. Den här är inte svaret än. Vad har jag gjort för fel här? Tror ni? Vad är det för fel? Du har skrivit 10,5, men det ska vara 10. Nej, den där är rätt. 10,5 är rätt, men det är inte i grundpotensform än. Vad så vi när det ska vara grundpotensform? Det ska vara mellan 1 till 10. Inte mer än 10. 10,5 är mer än 10.
Så vi måste se till att det här blir 1,05 multiplicerar med 10. Hänger ni med där? Ja. Precis. Den här är 10,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 11. Så har vi nu 1,05 multiplicerar med 10 upphöjt till 12 blir det istället. Mm. Det är där som jag har gjort fel, som jag har sagt innan. Okej, nu ska vi flytta kommatecken i 12 gånger. Så har vi 10 och sen 5 där och sen 11 nollor. Nej, 10 nollor. 1, 2, precis. 10 nollor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nollor. Därför vi har flyttat 2 gånger redan. Resten är nollor. Mm. Mer exempel om det är varianten kanske som jag har gjort det sista. Om det är mer än 10 är mindre än 10 är det ju lättare att se. Men till exempel här igen då. Okej. Så det första ni ska göra om allting. Skriver ni bara de siffrorna utan 10-potensform. 5,5 multiplicerar med 3. Multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Plus 6 redan säger vi. Okej. Okay? Fattar ni om jag gör så? Ja, det är lättare. Kortare. Ja, det är kortare. Precis. Nu har vi 15. 16. 16,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Men 16,5 är större än 10. Så vi måste se till att vi ska göra det till mindre än 10. Så 1,65 multiplicerar med 10. Multiplicerar med 10 upphöjt till 10. Så har vi 1,65 multiplicerar med 10 upphöjt till 11. Nej, vad gör jag? Ser ni? Jag har gjort fel. Kan ni berätta vad jag har gjort för fel? Det ska vara 9 istället för 10 tror jag. Det är väl en 11 istället för 10? Ja, nej, ser ni. Inte. Kom igen, titta på vad jag gjorde. Jag gjorde för fel. Den här är jättebra övning. Att ni ser vad jag gjorde för fel. Du måste göra 165, eller hur? Du behöver inte poäng. Nej. Den där är rätt. Den processen är rätt. Men det är någonting där som jag har gjort som är fel. Ni måste titta vad jag gjorde. Du måste fly, nej. Okej, jag ska visa var är felet nu. Där är felet. Där är felet. Här är felet. Den är där. Var är felet där? Där är där till. Ja, det gör det vi. Det är sant att vi måste addera, men vad är felet där? Jag kommer 10, du har gjort 11. Nej, det har ingenting att göra med den. Där är den. Ser ni där? Det vi har det inte där. Det ska vara 6. Herregud. Det ska vara 4 plus 2. Eller? Ja, vi har inte tittat där. Vi tittade alltid där nere. Ja, vi tittade där nere. Vi tittade inte där uppe. Precis. Ni måste titta alla när någonting är fel. Eller? Jag säger det. Jag har gjort något fel. Jag har gjort något fel från början. Okej? Okay.
Det är jätteviktigt att ni kunde se, ni kan se vad det är fel. 6 där, 6 där, nu är det här 7. Nu är det rätt. Okej. Okay. Men hur blir det 7? Därför att vi har en till 10 här. Den här är samma, den här. Ja. Är samma sak som den här. Vi har flyttat så. 1,65 gånger 10 är samma sak som 16,5. Så man lägger typ, man typ plus en etta då? Ja, precis. Värde. Därför att om man inte skriver exponenten, det betyder 1. Okej. Okay. Yes. Det är en bra fråga. Mer frågor? Eller vill ni gå vidare eller tycker ni att det är okej? Okay? Ja. Eller mer exempel? Ja, mer exempel. Ett exempel, okej? Okay. Ja. Först 9,8 gånger 5. Multiplicera med 5. Gånger 10 minus 3. Minus 6 först, va? Ja, 6 och sen minus 3. Plus 3. Eller plus negativ. Okej. Okay. Ja. Så vad blir det 9,8 multiplicerat med 5 utan miniräknare? Det betyder 5 gånger 8, 40 plus 9, 49. 49, okej. Okay. Eller hur? 49,0, eller? Ja. 45 plus 4 är 49, okej. 49. Multiplicerar 10 upphöjt till negativ 9. Okej. Är vi klara då? Det är färdigt. Nej. Det är så stor, 49. Det är så stor. Vad ska vi göra då? Det blir 4,9. Gånger 10. Okay. Gånger 10 upp minus 9. Okej. Okay. Och sen? Det blir 4,9 gånger 10 minus 10. Nej, kom igen. Nästan. Eller? Minus 10 eller nej? Nej. Minus 9. 8. Okej. Okay. Därför att vi har ettan där, eller hur? Uh-huh. 1 minus 9 är ju. Hur hämtar det 8? Okay. Uh-huh. Ja, det här där. 1 minus 9. Alltså, okej. Okay. Det är 1, ja. Negativ 8. Okej. Okay. Okej. Okay. Vad bra. Mer exempel eller ska vi gå vidare? Så du ska alltid plussa ettan, alltså ettan i 10. Oavsett om det är negativt eller positivt. Precis. Därför att det är multiplikation. När det är multiplikation, vi måste addera. Det är en bra fråga. Sådana frågor, detaljer är jättebra att ni frågar. Mer frågor? Eller mer exempel eller ska vi gå vidare? En till, precis. Ja, vi gör det. Nej, 9 igen, nej. Ja, kanske ni behöver miniräknare denna gången.
2,6 gånger 6,5. Precis. Gånger 49,4. 49,4. Bra. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Adderar med 2. Okej. Okay. Så 49. Bra. Och sen? Så vi flyttar för att det är så stor. 4,994. Gånger 1. 10 minus, gånger minus 1. Ja. Så det blir 1 minus 1. Ja, vad blir det? No. Det blir 10. Nej. 4,94. Upphöjt till 0, eller hur? Vad blir det svaret nu då? 4,9. Ingen 0. 4,94. 10,1. Nej, det är på till 0 redan. Varför? Var, fyra. Vad vi? Svaret 4,94. Är det svaret? Ja. Varför, ja. Varför Savina? Du får förklara. Det ni 4,95 gånger 10 höjt till 0 är det 1. Vi räknar så mycket. Precis. Den här är samma som? 1. Samma som 1. 1. Jättebra. Någon i alla fall kommer ihåg det. Alla tal upphöjt till 0 är 1. Så multiplicerar ni 4,94 med 1. Det är det 4,94. Okej. Okay. Mer exempel eller en till? En till. En till, okej. Okay. Vi går vidare här. Nej, ah, det går bra. Okej. Okay. Så har vi 2,6. Multiplicera med 1,001. Multiplicera med 10 upphöjt till 4. Addera med negativ 5. Eller hur? Ja. Nu behöver ni kanske min räknare att göra det. Här fick ni. 2,60. Det blir väl 26,0, eller? Ja. 2,626. 6026. Så? 60, ja, 6026. Okej. Okay. Ja. Okay. Jag fick inte det i alla fall. Ja. Räkna en gång till. Vi väntar. 2,6. Vad händer nu? Ingenting. Jag tog fram bara min miniräknare så att jag kan... Okay. Det var 2,6. Det var inget, jag hade lagt i kommatecknet fel. Okej, okay. Så ni fick samma nu då, allihopa? Ja. Vad bra. Okej, okay. Multiplicera 10 på ett till. 4. Negativ. Minus 1. Negativ 1 blir så. Okej, okay. Det är svaret. Men frågan är, utan potensform då, vad blir det? Vad ska vi göra om det är negativ? Ska vi flytta kammatecken till
Det blir 0,226 bra. 1020. Jättebra. 0,26026. Okej. Okay. Om det är negativ, det blir mindre tal. Till vänster istället. Okej. Okay. Mm. Jag tror det räcker, va? Jo. Yes, det ska vi titta på. Vi ska titta på division denna gången. Okay. Det är lite lättare att se för division. Därför att ni tittar bara på först den där utan tiopotens. Och den som ni ska dividera först. Så 4 dividera med 2. 2. Precis. 10 på till 6 minus 3. 10 på till 3 eller 2000. 2000. Jättebra. Alla fattar den? Ja. Det är lättare, va? Det är lättare, ja. Det är lättare. Okej. Okay. En till exempel kanske. Ett till. Inte en till. Ett till. Det är 3,9 dividerat med 3 multiplicerar 10 höjd minus 2 minus 5. Negativ 5. Ja, förlåt, negativ. Det är 10 höjd. Det är hur? Nej. Förlåt. Jag har en fråga. Om de är lika, vi gör först den här. Om de är lika, vad händer då? Det blir plus nu, okej. Okay. Så minus 2 plus 5. Minus 3. Nej, minus 2 plus 5. Minus 7. Nej, 3. Minus 2 plus 5. 3. Precis. Vad vi säger, Rina, Nick, vi säger några gånger 3. Höj till 3, du säger nej. Nej, ni har ju inte sagt 3. Ingen har sagt 3. Jo, ja, och Adi, om vi säger 10, höj 3, jo. Nej, ni sa 7. Jag har sagt minus 3 första. Minus 3, men det är 3. Okej, förlåt. Vem som har fråga? Jag. Mm. Det är 3000 delat med 9. 3,9 delat med 1,3. Hur det blir 3? Hur kan det bli 3? Okej, okay. 13 gånger 3. 3,9 dividerat med 1,3. 39 dividerat. Du kan göra så här. Om det är svårt för dig att göra på det sättet. Ja. Du kan flytta kommatecken där. Kommatecken så har du 39 dividerat med 13. Ja, precis. Ja. Det är 3. Eller 3. Okay. Därför 13 gånger 3 är ju 39. Ja, okej. Okay. Yes. För jag tänkte att kortare är mer. Eller nej. Ja, då kan du förkorta naturligtvis. Det är bra också. Okej. Okay. Ja. Och den resultatet är 3000. Ja, resultatet är 3000. Jättebra. Nu ska vi gå till din fråga nu. Nej, 3000. Så. 3000. Jag ska bara ta bort inspelningen så att vi kan gå till Johannes fråga. Där. Stopp.